These nuts. Hallå boys, NHL 16 är tillbaka. Och vad länge sedan det var. Riktigt länge sedan, det är vägen till division 1. Benchwarmers, om ni kommer ihåg dem. Det är klart som fan ni kommer ihåg dem. Det är ju fan ert lag boys. Och eftersom det var så länge sedan vi körde vägen till division 1 på NHL, så har jag köpt 4 paket. Ett jumbo stort paket och sen Movember, 3 stycken pack då som har kommit ut. Eftersom det var så länge sedan så vill jag, det är som lite, alltså förlåtelse typ till er, att jag har köpt 4 pack. Så om vi får någonting bra så kommer pengarna gå till då Benchwarmers. Och då kan ni ge lite, vad helvete, hela skeva mössa. Då kan ni ge lite bättre spelare och sånt, förslag på bättre spelare. Så vi kommer börja med jumbo stort guldpaket, men innan vi gör det så gillar ni videon, glöm inte att lämna en tumme upp som klart. Det uppskattas väldigt mycket. Och för att ni visar stöd och sånt. Och 1500 subspecial, jag ska börja med den nu. Vet inte riktigt vad jag ska göra, men jag hittar säkert på någonting. Men nu är det nog det som gäller. Jumbo start guldpaket öppnar vi först eftersom vi väntar med Movember-korten. Vi får se vem vi får, om vi får någon bra till Benchwarmers. Smack! Zibanejad, bra spelare, det är en bra spelare. Ska vi se, snabb val, nej, så, okej, okay, så. Jag bara kliar, så vi tar Zibanejad. Webber, 82 i pace, eller i skridskoåkning. Lite för sent för en back, så vi kommer sälja honom. Men kontrakt är alltid bra att ha, så vi kommer ta assisterande där, mycket bra. Snygga tröjor, men vi kommer nog göra så här att vi kommer skicka den här till samlingen. Och sen kommer vi då snabbsälja allting, ska se. Det var länge sedan jag körde så jag trycker fel hela tiden. Så, nu som sagt, vi har 6000 coins. Vi fick Martin Zibanejad. Ja, jag har Zibanejad, jag kommer inte ihåg vad han heter. Men nu hoppar vi in i Movember-korten. 12 kort. 12 sällsynta, vi hoppas att vi får någon bra. Kom igen nu Movember, ge mig något Movember-kort. Desperace, jag ser Cam Ward där bak, jag såg någon mer. Men det här är bra spelare, det är bra spelare. Han här låter vi vara så länge, jag tror inte vi kommer behöva honom. Men vi kan ta kapten, byta lag, alltid bra. Kontrakt, Cam Ward och John Scott får vi. Så vi kommer bara ha kvar John Scott, eller Cam Ward. Vi får en bra målvakt i alla fall, vilket är riktigt viktigt alltså. Vi har, jag kommer inte ihåg vem vi har som målvakt faktiskt, men nu får vi Cam Ward, en riktigt bra spelare. Resten kommer vi snabbsälja. För John Scott 93 i tackning, riktigt brunkare. Men vi behöver dock inte honom. Så vi kommer göra så att vi snabbsäljer alla 1700. Nu har vi ungefär 8500, nästan ett, en coin ifrån. Okej, okay, så tredje packet, vi får se hur det går. Det här kommer ta lite längre tid nu, men det gör ingenting hoppas jag. Kom igen nu, ge oss någonting bra. Helm, Elsner, Niemi. Oh, Niemi, det där var fan bra. Niemi, 800 går han för. Ja, 1000 mynt också, det är nice. Men vi får en till. Och så får vi Lener också. Vi får, och Filppula. Det där var ett riktigt jävla bra pack. Vi kommer ta Filppula, vi kommer ta Lener, kontrakt Elsner, Niemi, kontrakt Helm, kontrakt. Det här var riktigt bra. Riktigt bra pack faktiskt, det måste jag säga. Det var, nej det var skoj, det är fan gött alltså. Så nu har vi 10 000, sista Movember. Vi har inte fått någon Movember-kort än, men vi har ändå fått lite coins, bra målaktare. Sista packet kommer här. Johnson får vi. Vi får Johnson, vilket är jävligt bra där också alltså. Kommer lägga in kontrakten. De här, Schultz, hyfsad back, men nej tack. Så skickar de till samlingen och sen kommer vi snabbsälja allt det där. Så vi kommer ha 13 000 ungefär, va? Yes, 13 000 coins har vi nu. Vilket är nice, det är jävligt nice boys. Så, just det, vi har Subban i målet, jag glömde det. Men jag kommer fixa runt lite i laget nu, så får vi se hur, vad som händer och så. Och så kommer jag tillbaka sen när vi är klara. Okej, så här ser laget ut. Jag ska bara hoppa till första kedjan. Så första kedjan är likadan som förra gången. Den här mössan är
fortsätter att vara helt jävla sne alltså. Första kedjan ser ut som förra gången, andra kedjan ser ut som förra gången, men tredje kedjan har jag satt in Zibanejad på vänster höger forward. Vänster forward menar jag, vad fan, va? Och sen på fjärde kedjan då så har jag satt Filppula och Helm på varsin sida om Nielsen, eftersom de här är riktigt bra centrar och vi har bra centrar om vi kollar. Så då kommer man få att spela på varsin kant. Backar har vi satt in Eric Johnson där som första högerback, och sen Elsner har fått att hoppa in som vänsterback i tredje kedjan. Sen Niemi första målvakt och Cam Ward som andra målvakt. Så vi hoppar in i matchen nu så får vi se hur det går. Först kommer vi kolla lite hur det ser ut i tabellen bara, eller i divisionen. Och sen kommer vi hoppa in i match och förhoppningsvis kommer vi köra över honom med Benchwarmers. Let's go! Okej, så vi är alltså i division 10. Vi behöver en vinst till för att vinna division 10, vilket vi kan nog fixa. Så vi hoppar in i matchen nu så får vi se hur det går. Vi är obesegrade som sagt, 13 000 har vi i banken. Let's do this Benchwarmers. Okej, så nu kör vi. Vi har hittat en motståndare. Den här stolen håller på fucking knaka sönder, vilket stör. Men vi har hittat en motståndare som sagt. Benchwarmers hår sig emot Hammer. Jag kommer inte ihåg vad han hette, hans lag hette Mike Emmerich, Eddie Ozzik är kommentatorer som vanligt. Let's go boys. Ska se om vi får fan försöka vara obesegrade så länge som möjligt. Vi har tre matcher, tre vinster. Kan han trycka eller Darren Helm första matchen för han dock. Cam Talbot. Okej, så han har 80% räddningsstatistik. Oh, han har några bra spelare. Han har jävlar, han har Bergeron, Tyler Seguin och herregud, den här killen har bra spelare alltså. Men men vi ska ändå försöka vinna det här. Dreisaitl eller vad han heter. Åker dock offside. Men vi ska försöka vinna det. Vi ska försöka vinna det. Tufft lag. Men Benchwarmers kommer ur en stark form. Så vi ska nog kunna fixa en trepoängare. Dreisaitl. Och hur kommer han förbi där? Fan också. Bra loophole. Hitta tillbaka till loophole. Ah, vilket bra. Så kommer Dreisaitl från utvisningsbåset. Åh! Nej! Returen då! Stål! Nej! Fan vad nära Jordan Stål är att sätta dit den. Ja men vad är det där? Hartel! Fan! Alltså, två riktigt jävla dåliga byten av Benchwarmers. Först forwardsarna som byter när Filppula ska kontra och sen åker backarna och byter. Alltså fan! Oh, vilken räddning av Niemi, herregud. Fan, hur sprack inte byxorna där? Jävlar, vilken jävla... Åh, herregud alltså. Niemi har räddat oss nu. Han har räddat oss två gånger. För fan, lyfta oss nu alltså. Nu får vi fan lyfta oss. Kom igen. Helm hittar Filppula. Men en bra räddning av målet. Jag vet inte vem det är som står i hans lag, men det var en bra räddning där. Starkt jobbat av Helm och Filppula dock. Bra. Bra att de har lite skridskåkning och där trycks det till. Kom igen, Hartel. Ja, den drar den. Kom igen. Ta pucken bara. Hartel. Skjuten. Yes! Vilket jävla snatchskott. Thomas Hartel. Smack, säger det bara. 1-1, boys. Wow. Jävlar, vilket... Fan, vilket pump man fick i sig, va? Kolla snatchskottet. Bara smack. Rakt upp i nättaket. Thomas Hartel. 1-1. Fan, vad gött. Alltså, vilket jävla snatchskott. Fy fan, mycket bra, mycket bra. Han har bra spelare. Och vi har lite, alltså vi har bra spelare, det säger jag. Alltså det håller jag med om, men det, alltså han har ju bättre spelare och Dreisaitl så här kommer fri, fintar i mål. Vad fan gör jag för jävla ljudeffekter? Jag vet inte, men Dreisaitl sätter dit den igen. Våran ungdomsspelare fan kliver fram ännu en gång på ett friläge. Vet inte hur många gånger han har fintat bort målvakten, men han gör det igen. Och det är 2-1 Benchwarmers på i underläge. Hur jävla nice är inte det? Fan vad gött boys. Kom igen, jag trodde vi skulle kunna kontra. Vad fan gör han, Marshan? Ha? Fan, Elias är skadad, skämtar du med mig? Kom igen Jordan. Du har han. Han är fan pytteliten. Nej, alltså förlorar Jordan där. Då ryker han från Benchwarmers. Alltså, kom igen. Han är ju svinliten. Du har han. Vi har han.
Vi har han, enkelt. Enkelt har vi han. Enkelt knockar vi Marshan. Jordan Stål gör sitt rätta jobb och kliver fram och står upp för sina lagkamrater. Otroligt jävla bra. Kom igen då. Till Thomas Hartel. Oh! Det är nära boys. Kom igen Sibban, lägg ner den, lägg ner den. Snabbare tack. Sibban, nu då. Thomas Hartel har snatchskottet som en gud och han visar det också. Det är 3. Thomas Hartel kliver fram igen. Snärtar dit den i krysset och Thomas Hartel, vilken jävla stjärna han är. Han har snatchskottet och det visar han också. Kolla här, han behandlar pucken och smack, snärtar dit den i andra hörnet den här gången. Och Thomas Hartel kliver fram med sitt andra mål. Zibanejad tror jag gör sitt andra assist. Fan vad gött boys. Nu kommer Nielsen, nu kommer Nielsen. Hitta till Helm som lägger den utanför. Jag vet inte fan vad han siktade där någonstans. Kom igen, hitta Filppula bort det då. Nu spelar vi bra, Helm pressa. Kom igen, Filppula har på något sätt kvar pucken. Filppula, han håller i pucken också. Fan vad stark han är. Åh, Filppula, åh, vilket jävla mål det där skulle vara. Kom igen, Joffrey Loophole, vänd där. Joffrey Loophole, Joffrey Loophole. Åh, Joffrey Loophole. Tunnel, åh, vilket mål av Joffrey Loophole. Oj, oj, oj. Vilket jävla mål. Fy fan vad snyggt alltså. Han lobbar sig förbi två spelare. Kommer in, jag sa att jag skulle lägga det five hole. Jag gör det också. Och vilket mål Joffrey Looper sätter dit. Det där kan vara det snyggaste målet i Benchwarmer på NHL 16 alltså. Fy fan vad vackert. Alltså att han lyckas lobba sig förbi två spelare alltså. Jävlar vad snyggt det där var. Nu kommer Dreitzer, skickar ett skott på mål, bra där. Verkar inte som det, eller... Oh, men matchen är slutad i alla fall, 4-1 blir det. Åh, vad intensivt det blev sen alltså. Åh, vad intensivt det blev sen. Vi vinner titeln i division 4, underbart är det. Och vad ska man säga om inte Joffrey Loopers mål? Alltså, fy fan vad snyggt det där var. Alltså, hur kommer man förbi där? Vi kommer kolla på tre stjärnorna. Hartel, 2 mål. Dreisaitl, Dreisaitl, 1 mål, Franzén, fan, fuck hold on, vad fan blir han tredje stjärna för? Men i alla fall, det var allt för den här episoden boys. Har ni gillat den, glöm inte att lämna en tumme upp. Lämna tumme upp för Joffrey Loopers mål också. Fy fan alltså, det där målet var riktigt vackert. Som ni ser så har vi 13 200 coins. Jag tror inte den har uppdaterats alltså. Ska det inte stå 15 000, jag vet inte. Men vi går i alla fall med, vi går för 13 000. Så 13 200 är budgeten. Glöm inte att kommentera vilka spelare ni vill se i Benchwarmers. Lämna en like som sagt. Är ni nya på kanalen, glöm inte att subscriba. Så ses vi i nästa episod som vanligt. Bara Bosa var det här och vi ses i nästa episod. Ha det gött.